Guds frid. Vi ska samla våra tankar i bön till Gud. Och Gud, all sanningskälla, källa, jag tror ditt löftesord. Vad du har sagt ska gälla i himmel och på jord. Och så ber vi Herre att du vill stadfästa ditt ord i våra liv och uppenbara ditt ord för våra hjärtan. I Jesu namn. Amen. Vi ska läsa ifrån Ruts bok kapitel 2, vers 21-23 i Jesu namn. Moabitiskan Rut sade Han sade också till mig Håll dig till mina tjänare tills de har bärgat hela min skörd Då sade Noomi till sin sonhustru Rut Ja, det är bäst, min dotter att du går med hans tjänstekvinnor. För på en annan åker kunde du bli antastad. Så höll hon sig till Boas tjänstekvinnor och plockade ax där till dess både kornskörden och veteskörden var avslutade. Men hon bodde hos sin svärmor. Vi avslutade förra gången med att säga att där vi vandrar fram i vårt liv och vår vardag så måste vi komma ihåg att tänka på att det är viktigt var vi väljer att plocka våra ax. Det vill säga, vi måste vara noga med var vi samlar och vad vi samlar. Vad vi fyller oss med i loppet av dagen vad vi fyller hjärta, tankar och sinnen med. Och nu råder Nomi Rut, till att hålla sig till Boas åker och åkermarker. Och så säger hon, för på en annan åker så kunde du bli antastad, eller som det står i norska bibeln, så du icke ska komme till att lida ont på en annan mans åker. För det är klart, det var nog mer än en åker som kunde se mera inbjudande ut. Och se ut att ha mer att erbjuda än vad Boas åker hade. Och så är det ju så att i våra ögon så kan ju några åkrar se ut till att vara mer förlockande och ha mer att erbjuda och några åkrar ligger ju också närmare till. Det är liksom inte så långt att gå, inte så krävande och därmed heller inte så långt när man ska bära hem det man har skördat. Och många åkermarker ligger ju som sagt bekvämare till en boasåker. Men nu vill Nomi liksom varna Rut och säga du ska inte låta det styras bara av det som ögat ser och som förnuften säger och tänker. Du ska inte låta ögonblickets intryck avgöra. För ser du, det viktiga är ju inte hur en åker ser ut. Men det viktigaste, det är ju faktiskt det som inte syns nämligen hur är han som äger denna åker. För har du solen så har du strålarna och har du källan så har du också det friska vattnet. Och om du låter dig ledas av det som ögat ser och som i ögonblicket verkar så inbjudande och du frestas att välja efter det så kan du ända upp med att lida ont på annan mans åker. Och Rut, hon har visst arbetat på en god Herrens åker den här dagen. Det kan ju Noomi tydligt se med den rika skörden som hon bär med sig hem igen. Och att plocka ax på en åker där ägaren är god och barmhärtig, det är inte något självskrivet. Och det vet också Noomi. Därför kommer hon med förmaningen till sin svärdotter. Och Rut hon vet att Noomi talar av en lång och bitter livserfarenhet. Rut är inte bara arbetsam, hon är även ödmjuk. Och så lyssnar hon till Noomi men Hon inte bara lyssnar, men hon GÖR också som Noomi säger. och Det är viktigt. Det hjälper ju inte med god information om man inte handlar efter den. Men ödmjukheten och arbetsiven ledde till de största välsignelser. Både för hon som gick ut och arbetade och för hon som väntade där hemma. Och så när hon ger råd säger hon, ja det är bäst att du går med hans tjänstekvinnor. För på en annan åker kunde de komma till att göra dig något ont. Eller som det står i svenska folkbibeln, på en annan åker kunde du bli antastad. Och då talar i verkligen av personlig erfarenhet. För tillsammans med Elimelik hade hon ju gjort den erfarenheten som också den förlorade sonen hade gjort. Han som slösade bort hela fadersarvet i främmande land på främmande mans åker så att säga. Och där blev han en tjänare för svinen. Han blir också tvungen att leva av svinmat medan det där hemma i fars hus fanns bröd i överflöd den vilsnegångna och bortkomna sonen. Han fick bittert erfara var man till sist hamnar när man ger sin tjänst på främmande mans åker. Och även Elimelik, Nomi och de två sönerna. Även för dem kom det ju en dag då det såg ut mera lovande att lämna Betlehem och brödhuset ryggen för att vinna lycka och räddning i Moabs land. Men den här lyckan och den här framtiden som liksom Moab lovade den lyckan kom aldrig. Landet som de trodde skulle bli deras räddning det kostade först far i huset livet. Därefter den ena sonen och så den andra. Ja, Nomi. hon visste verkligen vad det ville säga att lida ont på annan mans åker. Och smärtan blev ju inte mindre. När hon senare får höra att Gud hade sett till sitt folk och gett dem bröd där i Betlehem. Så de blev räddade av Herren. Men de som lämnade brödhuset när det var nöd där... Inte bara förlorade de livet men de förlorade också den gemenskap som fanns i brödhuset i Betlehem. De som reste till Moab i sitt försök att finna det som kunde mätta och tillfredsställa De fick istället erfara tomheten, ångesten och saknaden. Jesus han sa till sina lärjungar det att om någon vill bärga sitt liv så ska han mista det. Men den som mister sitt liv för min skull, han ska bärga det sa Jesus. Och medan Noomi var i Moabs land så fick hon alltså höra att Gud hade sett i sitt folk och gett dem bröd. Så du kan säga att för folket i Betlehem så hade ju Guds löfte blivit någonting mer än en teori. De hade gjort den personliga erfarenheten av att invänta Guds hjälp och erfara den. Eller som Paulus skriver till församlingen i Rom, vi vet, säger Paulus, att för dem som älskar Gud, så samverkar allt till det bästa. Och när skriften säger allt, då betyder det allt. Men det betyder därmed inte att vi aldrig upplever svårigheter, prövningar, eller getsemanestunder stunder, eller andra motgångar, men det betyder bara det att den som förblir hos Gud genom allt i livet den ska också få erfara att Gud är trofast. Vi kan säga att långfredagens smärta och mörker det blir aldrig det sista för den själ som också i smärtans och nödens tid förblir hos Gud, till Gud är trofast. Här går mina tankar långt tillbaka i tid när jag kom till min första plats jag skulle tjänstgöra som pastor. Min föregångare var sjuk och låg för döden, Edvin Eriksson. Vi besökte honom i hans hem, jag och min hustru. Han vägde inte många kilo. Han hade mycket ont. Och när vi kommer dit så står mor i köket och gråter. I kammaren längre ut står dottern och gråter. Och så går vi in till Edvin. Och där ligger han. Och han har så ont. Men när vi kommer in så lyser ansiktet upp och så ser han på min hustru och så säger han sjung sången, sjung sången. Och då behövde Arnild inte fråga vilken sång det var. För det visste vi, när det gällde Edvin. Sången. Det var, och att jag kunde min Jesus prisa, som jag av hjärtat också gärna vill. Och så sjöng hon. Och jag måste säga det att efter det så ser Edvin på mig och så säger han, ja... Ja, nu har jag fått nåd och tjäna Gud i lappmarken här i över 40 år. Och så kom det några tårar. Men jag måste med smärta säga, sa Edvin att jag har aldrig under dessa år fått se någon komma till tro. Men så kom smilet tillbaka och så säger han men jag fick dock förbliva tro i kallelsen in till slutet. Ja, det är starkt. Varför han inte fick se något av frukten av hans arbete, det vet jag inte. För Efter att Edvin var död och jag reste runt i de bygderna så överdriver jag i alla fall inte om jag säger att jag mötte mer än tio människor som kunde berätta för mig att då och då hade Edvin Eriksson möte här och då blev jag frälst. Och då sa jag, pratade du med Edvin efteråt? Nej, sa han, det var inte nödvändigt. För du förstår, det var så med Edvin att man gick där hemma och så hade man sina frågor och sina ting man slet med. Och så gick man till möte och så svarade Edvin på de frågorna när han predikade. Så du vet, sa han, när Edvin sa amen då visste man att man var frälst. Jag tänkte den som hade fått predika så. Varför Edvin själv aldrig fick se det vet jag inte men på den stora dagen ska han få se det. Det kan du lita på. Men när vi gick ut ifrån Edvin som låg där så sjuk och så avklädd med hustru och dotter gråtande vid sidan när vi kommer ut på trappen så säger Arnild Var är Gud i allt detta? Jo, säger det ska jag berätta. för I dag är det långfredag hos familjen Edvin Eriksson. Men du ser, han förblir hos Gud. Och för den som förblir hos Gud så slutar det aldrig med långfredag utan det slutar i en härlig uppståndelsens påskmorgon. Ja, för Gud bedrar aldrig det sina. Det slutar med en evig glädjens vår. Men vi måste akta oss så vi inte sliter ut oss på annan mans åker. Hur är det med dig? På vilken åker är det du ger din tid och din kraft? Var är det du samlar? Var är det du söker föda och tillfredsställelse? Det finns ju så många, otroligt många olika åkerland i denna syndens värld. Och människorna dras till så många olika åkermarker. Och den ena åkermarken ser ju mera inbjudande ut än den andra som vi nämnde. Men vi ska aldrig glömma att djupast sett så finns det faktiskt bara två olika åkermarker. Som vi kan plocka och finna mål och mening för livet. Och det är Guds åker och fiendens åker. Men nu kan det ju verka som det finns fler för du förstår, fienden, han har ett nytt namn för varje liten åkerlapp han har. Han har ett namn som passar just för det som frästar dig eller mig. Men han kommer bara för att skäla, slakta, mörda och ödelägga, säger Jesus. Jesus kallar honom för ”tjuven”. Min vän, ge inte din tid på tjuvens åkermark. När han talar lögn talar han av sitt eget för han är en lögnare och en lögnens far, säger Jesus. Det vill säga, djävulen ger aldrig vad han lovar. Han bedrar. Hans specialitet, det är ju att lova gyllene villkor. Lova en gyllene framtid. Om du bara vill ge din kraft och din tid på hans lättskördade frestande åker. Den förlorade sonen, han har försökt den åkern. Men han hann ju lyckligtvis återvända hem till farshuset. Det är ju inte alla som gör det. Elimelech han inte det. Elimelechs två söner han inte det. Men även om Noomi han vända om i tid så han som sagt inte man och söner det. Jesus han säger det så här, gå in genom den trånga porten. Gå in genom den, säger han, för vid är den port och bred är den väg som leder till fördervet och det är många som går fram på den. Men den port är trång och den väg är smal som leder till livet och det är få som finner den. Kan du höra Noomis varning? Så du inte ska lida ont på en annan mans åker. Om du slår upp och läser efter programmet slut i den första saltarsalmen så ska du finna där att i den salmen så talas det om människans lycka och olycka. Vi kan säga att den första saltarsalmen talar om vad Guds barns lycka består i. Det är de tre första verserna handlar om det. Medan verserna 4, 5 och 6 handlar om trons kontrast. Alltså livet borta från Gud och den eviga undergången. Läs gärna hela saltersalmen 1 efter programmets slut. Guds ord han säger att det ogudaktiga är som agnar som blåser bort för vinden och att den ogudaktiges väg leder till undergång. Guds ord säger det, och det som verkar börja till synes så oskyldigt med att man inte har tid att tänka på Gud, och då är väl det onda kanske mer ett felsteg än en vana. Men den som inte vill lyssna till Gud eller medvetet väljer bort Gud där blir det någonting annat och då sker det så smygande och så stilla och innan man vet det så lider man ont på annan mans åker. För den här tidens Gud har förblindat det otroendes sinnen så att det inte ser härligheten som strålar ut från evangeliet om Kristi härlighet, skriver Paulus i Andra Korinthierbrevet. För från att ha lyssnat till det ogudaktigas råd kommer så steget att människan går in på syndens väg. Först blev det en synd för att du var svag. Så syndade du mera för synden fick smak. Nu syndar du mest som tidsfördriv. Synden fick makt och nu styr den ditt liv då är man på annan mans åker. Du måste se till att du inte dör på den åken. När man är där har man blivit fiendens träl. Och så när man minst har väntade så kommer skördetiden. Och någon vaknar upp och vänder om i tid, men andra är så förblindade att de tror att när olyckan kommer så är lösningen att jobba ännu mera på annan mans åker. Vi ska läsa vad skriften säger om en av de här som var så förblindade av denna tidsålders Gud. Det finner vi i Lukas evangeliets tolfte kapitel och vi läser från vers 16 ett stycke. Och Jesus berättade en liknelse för dem. En rik man hade åkrar som gav goda skördar och han frågade sig själv, vad ska jag göra? Jag har inte plats för mina skördar. Så här vill jag göra, tänkte han. Jag river mina logar och bygger större och där samlar jag in all min säd och allt mitt goda. Sedan vill jag säga till mig själv, kära själ, du har samlat mycket gott för många år. Ta det nu lugnt, ät, drick och var glad. Men Gud sa det till honom, din dåre, i natt ska din själ utkrävas av dig. Vem ska då få det du har samlat ihop? Så går det för den som samlar skatter åt sig själv, men inte är rik inför Gud. Alltså, även ett Guds barn <hör> Även en aktiv kristen kan mitt i sin iver och i sin vardag, utan att han märker det, ändå bli upptagen av så många ting att han liksom, utan att han har tänkt det, börjar samla på annan mans åker. Vårt högsta mål må inte vara teologi, eller renlärighet eller en rätt bekännelse, inte ens att tala. För om det blir det viktigaste då blir det lätt som det blir för den vise kung Salomo. Han var ju vis, men hans utgångspunkt var bra, men han hamnade fel. Vi kan säga att Salomo han gav mycket visdom till andra. och Han hämtade sin visdom från rätt källa. Han visste att det var Gud som var god. Och han lade ut sin rörledning i den sunda källan och så ledde han det här förfriskande vattnet ut till folket. Men själv behöll han bara rosten. Han drack inte av det vatten han serverade för andra. Han behöll bara rosten, kan vi säga. Då sa Naomi till sin sonhustru Rut, det är bäst du går med Boas så att man inte behandlar dig illa som det kunde ske på en annan åker. Det Nomi säger till Rut det är egentligen, det är bara ett som är nödvändigt. Det är att vara på rätt åker och samla på rätt ställe. Och nu har du en unik möjlighet därför att Boas har erbjudit dig sin åker men han har erbjudit hela sig. Du ska inte bara äta Boas bröd, inte bara samla ax på hans åker, inte bara doppa ditt bröd i Boas vin, men du ska också göra som Boas säger. Jesus han säger så här, ni är mina vänner, om ni gör vad jag befaller er. Det står i Johannes 15. Ni är mina vänner om ni gör det jag befaller er. Han säger inte bara om ni tror på det jag har sagt, om ni håller det för sant det jag menar. Nej, vi ska lyssna till Jesu ord och så säger Jesus, om du gör som jag säger. Jesu mor sa också det vid bröllopet i kanan så säger hon, gör vad han säger till er. Och Jakob skriver i sitt brev att vi måste inte bara vara ordets hörare. Vi måste också bli ordets görare. Det vill säga det vi hör måste få en konsekvens i praktiken i vår vardag. Och det rådet ska vi ta med oss så att vi inte kommer att lida ont på annan mans åker. Skillnaden på en framåtanda som är riktig och en framåtanda som är felaktig. Det beror helt och hållet på vilka motiv man har. Om vi handlar för Gud och till hans ära eller om det handlar om egna själviska motiv. En gång i en kris i livet när jag hade varit pastor några år så satt jag där på natten i bön undrade om jag var verkligt kallad. Och det var kanske inte kallelsen jag tvivlade på men, men jag undrade lite grann om jag verkligen orkade och ville fortsätta. Men alltså, då uppenbarade Gud på något sätt genom sitt ord vem han är, vad han har gjort och vad som väntar ett Guds barn både här i tiden och så i evigheten. Och då skrev jag några rader jag hörde ditt följ mig ljuda och greps av ditt rikes glöd Du ej ära eller guld kunde bjuda eller lova mig frihet från nöd Du sa du skulle mig sända som ett får bland ulvar i mängd och ofta skulle jag känna som om varje utväg var stängd Genom mörker och lidande lära att du är mitt enda ljus där du kommer mig innerligt nära lik den rofyllda vindens sus. Där, i den stilla stunden, jag rör vid din mantelflik och ropar från hjärtegrunden, gör mig mera dig lik. Herre, vi tackar dig för att du vill bevara oss så att vi inte ska behöva ge vår kraft på annan mans åker och lida ont. Och framförallt ber jag Herre att den som hamnade på annan mans åker ska få vakna upp i tid så han inte dör där men räcker att återvända hem till Fadershuset innan det blir för sent. Amen. Peace. Let's say